Idag är vi på Stora Valla. Det är ett av mina uppdrag som jag har utanför universitetet. Jag jobbar med Degerfors IF. Mitt jobb egentligen pågår ju framförallt innan och efter träning och match. Kanske till viss del i halvlek och så vidare. Men på träning så här så är det framförallt innan och efter som jag är aktiv i mitt arbete. Som prestationspsykologisk rådgivare så jobbar man både med spelare och tränare, men även andra i resursteamet som fysios och fystränare och så vidare. Så det är som en del i helheten. Man har möjlighet att gå in på forskarutbildning, men också jobba inom till exempel idrottsrörelsen eller hälsofrämjande arbete. Och har då en riktigt bra utbildning för att då klara sig fint på en arbetsmarknad. Det är inte så många som har läst master i idrottsvetenskap, vilket innebär att du kommer ha bra förutsättningar att konkurrera om jobb när du är klar. Vill man fördjupa sig i coaching eller hälsofrämjande arbete eller som blivande lärare i idrott och hälsa, så har man goda möjligheter att bli riktigt, riktigt vass på någonting som jag tycker verkligen, verkligen mycket om.